Ja, då låter bandet gå. Ja. Tjena, känner jag mig. Hej. Hur är läget? Det är bara bra. Hur då det? Ja. Vad känner du om den här nya låten som du ska ge ut snart? Ghost in your heart. Mm. Det är en... det är dags att släppa ut någonting. Det var ganska länge sedan jag släppte någonting nytt. Så att måste liksom visa att man finns. Och sen så är det kul att åka på lite radiointervjuer och sticka ut och koncentrera sig på musiken igen. Liksom. Det har varit mycket om boken och sådär sista tiden. Så att... Skönt. Och det är sköna killar. Marcus Frenell som jag jobbar med. Så att... Nytt samarbete, så det är roligt att träffa nya göra nya samarbeten. Jag har varit borta från musiken ganska länge, eller sjungit mina gamla låtar och ett tag nu, så att det är skönt när det kommer lite nya låtar på repertoaren. Är det någon bakom låten? Jag fick ju höra den i studion där. Är det någon... Finns det någon story bakom låten, eller är det bara liksom en... Ja, det här är en låt som är skriven utav Marcus Frenell som jag fick för 4 år sedan och sånt där. Sen så glömde jag bort den. Den här demon har legat i min dator. Sen så satt jag och höll på med datorn. Jag sitter och håller på med datorn varje dag. Faktiskt, men hittade den här låten när jag höll på att städa där eller någonting och lyssnade på den och tyckte att det här var en bra låt, det här skulle jag vilja göra. Det är som att den har legat till sig och just nu kändes det som den passade väldigt bra. Så att och den kändes som den handlade lite om det är kanske som att den talade till mig nu, mer än vad jag gjorde för 4 år sedan. Så att jag kollade vem som hade skrivit den och det var Marcus, och just det, Marcus, ja. Så tog jag kontakt med honom. Skönlirare. Via Facebook. Och den låten, ingen annan som hade spelat in den låten, så att den fanns kvar, outgiven. Och frågade om de hade lust att prodda upp den till mig och så. Sjöng in den och här för någon vecka sedan bara, så ska de bara mixa klart den, så ska vi ge ut den helt enkelt. Vi har lite kranar på radion i Sverige och jag har lite grann på gång i Tyskland, och så får vi se, kanske ett skivbolag i New York, vi får se vad som händer. New York också? Ja, han är trudig. Jaha, var det dit du skulle? Till Soundlab, okej. Okay. Man vet, du kanske slutar där. Man vet, you never know. Nej, eller kanske Waterboards. Man har ju ett i Tyskland och sen så, som jobbar för musiken där nere. Så får man se om det händer någonting där. Jag precis kom hem från München och spelat där nere för Eurovision- fansen, ja. Eurovision Club, OGAE, Eurovision Club, de är ganska stora där nere och gjorde en liten kort spelning med mina gamla slagerlåtar och de älskar ju sånt där nere, så det var riktigt trevligt. Men sen så undrar de ju också om det kommer något nytt. Så att jag satte fart med det direkt när jag kom hem. Körde du på svenska där nere också? Ja, man får inte köra på engelska eller tyska. Och om låten är på engelska så kör man den självklart på engelska. Men är låten på svenska och engelska, då sjöng man den på svenska, som ser på mig då. Eftersom den var på svenska i Eurovision så då kan de hela texten utan till. De kan alla de här låtarna. Så att, nej, jag skulle sjunga den på originalspråket. Och de kunde nästan hela texten. Det blev aldrig någon engelsk version av Se på mig, va?
Jo, det släpptes en engelsk version som hette Another Night. Som det var en annan text på. Den var liksom byggd på demosången som faktiskt kom före den svenska texten. Men, okay. Men den hade ju inte samma innebörd som originallåten. Så det var inte samma låt, men det var ändå samma låt? Det var samma melodi, men det var en annan text. Det var originallåten då, med andra ord? Ja, kan man säga. Fast det, vi skrev ju inte den engelska texten först, utan det var mer som en hitta-på-text. Det kom sen? Ja. Så från början så var det bara som en meloditslinga alltså? Det var bara en melodi? Ja, det var en melodi. Både vers och refräng och brygga och hela låten egentligen. Men rytmiskt och övergångarna och sådär, de sätter sig inte riktigt förrän man har en riktig text. Det är sant. Mm. Om man kollar på lite tidigare låtar du gjort, till exempel balladen med Erika, hur ser du på den idag när du lyssnar på den? Den är från 93. Mm. Det är 20 år sedan. Ja. 10 år sedan i alla fall. Nej, 20 år sedan. Ja, det är Jag tänker inte på den låten så mycket idag, men den finns ju på YouTube. Mm. Man kan kolla. Och det första jag tänker på att jag springer i videon med händerna i fickan. Mm. Fickorna. Och man ska ju inte springa med... Jag kan snubbla. Med händerna i fickorna. Pang. Jag har fått lära mig det efteråt. Men då, i den videon, så springer jag med händerna i fickorna. Ja, men det var en bra låt. Jag fick inte vara med så mycket i videon. Det skulle liksom redigeras och sådär. Jag fick vara med lite grann i videon i alla fall. Och vi filmade med riktig film på den tiden. Ja, 16 mm va? 16 mm. Eller 35 var också på den tiden. Ja, jag kommer inte ihåg. Men det var riktigt... Det var filmkamera med andra, ja. Ja, riktigt dyrt var det också. Men ja, det varit något så här. Vi gjorde något tv-program. Disneyklubben var vi med i. Då kommer jag ihåg att Erika hade... någonting på sig som Christer Lindarw hade sytt till henne. Ah. Med lite naket så här, och så var någon jacka över. Oh. Men hon hade inte jackan på sig på Disneyklubben. Men då satt det någon från Disney där och sa att hon måste ha jacka på sig. Så att jag tror att det var Ingela Pling Forsman, tror jag, som, eller om det var Maria Ljunggren, fick åka hem till henne och rota i garderoben efter jackan till den där. Mm. Så att hon fick inte vara med. Hon fick inte visa så mycket i Disneyklubben. Och fått, ja, du vet, barnen kan ta skada och sånt. Bullshit. De hade bara gillat det. Och hon var ju skitsnygg på omslaget där. Det var ju samma som hon hade där i videon där. Röda med... Det var de kläderna. Ja. Samma kläder. Mm. Ja, men det passar ju bara till... Alltså hon ska inte ha andra kläder till just den låten. För den passar ju. Det är liksom, det är gjort för det. Nej, exakt. Och det var också då hon hade rakt hår, kom ihåg. Hon hade ju lockit innan, väldigt lockigt. Väldigt lockigt innan, där hade hon... spikrakt. Plattat det. Plattångar på den tiden. Nej, inte våfflat. Nej, plattångar. Men hon är rätt trevlig, Erika, eller hur? Ja, trevlig. Hon har skinn på näsan, hon kan bita ifrån, men hon är trevlig. En bra tjej det där. Ja. Hur var regissören till videon? Det kommer jag inte ihåg. Det var något sånt här stort videobolag som gjorde nästan alla videos på den tiden när det fanns budget. Mm, Apollo var det, var det inte det? Exakt. De som låg bakom Army of Lovers videos och Inka och alla möjliga. Ja. Fredrik Boklund och Martin, vad han nu heter. Ja, Fredrik Boklund, vem är det? Det är en av regissörerna. Det är han och Martin. Det är de som brukar köra på Apollon. Ja. De finns kvar än idag, så att... Okej. Okay. När alla gör video med iPhone. Ja, just det. Det är lätt. Jag kör med DV, det är det bästa. Det är bättre bildkvalitet på det. Okej. Okay. Men alltså, just det med videos. Du vet att nu har man ju så här minne i vissa videokameror. Ja. Och det är alltid säkrare med band, därför att ett minne, där kan ju, alltså, det är inte allt för säkert ifall det raderas av en slump eller något sånt. Eller något kommer bort. Så videoband, det kan man ju vara säker på att det finns kvar. Just det. Om inte det blir raderat. Ja, men det gäller att vara lite rädd om sakerna. Ja, exakt. Det är lite sådär svennaktigt att, om man nu får säga så, att skylla på att alla saker är så ömtåliga när man själv inte är så omsorgsfull över dem. Exakt.
slänga skivorna i golvet och säga oj, det gick sönder. Oj, det gick sönder. Ja. Jag har varit ute och gjort så här singback-grejer och vissa artister har ju liksom en platta. CD med alla singbacks på. Det är farligt det där. Som de har i någon handväska som blir alldeles repiga. Ja, just det. Mitt när de står där och lipsynkar eller sjunger då. Eller sjunger singback så börjar den hacka liksom. Så att jag lärde mig ganska tidigt att bränna mina egna skivor. Ja, jag lärde nästan en ny skiva till varje gig. Liksom, för att, det är bäst. Ja, för att jag kanske... Då kan jag lägga upp dem i rätt ordning. Kassettband är annars väldigt bra. Det går rakt av. Ja, precis. Kassettband ska jag ta med mig nästa gång. Ja, nästa spelning 2014 ska jag ta med ett kassettband. Men roligt är väl ändå att köra live helt ja, hållet. Ja, det är roligast. Komma till arrangören. Ja... Har du låtarna på CD eller sticka? Nej, kassettband. Det vore helt kult om du kom fram och sa det idag. Ja. Liksom. Fan vad de skulle gapa. Bränner det på vinylskiva liksom. Gamma fram. Här. Ja, det vore en härlig syn om inte annat. Ja. Hur var giggen förra sommaren då? Somras? Nej, det var bra. Somras. Jag fick kontakt med en kille som heter Säle på Partyfabriken. De jobbar på stadsfester och festivaler och marknad och sådär. Han har ett partytält, liksom ett sådant här jättestort. Man får in, det är som en hockeyrink, liksom, ett stort partytält. Shit. Och sen en scen, stor scen med ljus och hela faderuttan, bra ljud och ljus. Och sen sitter de och käkar och har party där inne och så har personalen lite shower. Och sen så körde jag körde tre set i somras. Så att han var runt på, med det här så var han runt på kanske 10-12 ställen. Och jag var väl med på 11 utav dem. Så att det var en liten turné där och sen gjorde jag lite andra grejer emellan, företagsjobb och de är sköna de här utomhus när man har egen ljudanläggning med sig och kör utomhus och med kanske en pianist eller lite singback så här också funkar bra för några företag, de brukar bli uppskattade, så lite blandat. Lite blandad potter. Åker runt med, jag kör min egen bil och tycker det är skönt då. Ibland tar med familjen och tycker det är skönt att åka egen bil. Det kan ju vara kul att åka tåg och flyg ibland när man ska till Göteborg eller Malmö eller något sånt där. Men det är skönt när man är ute med bilen så det blir som ett litet äventyr. Nu är helgen ska till Jokkmokk. Ja, då... Jokkmokks-Jocke. Jokkmokks-Jan heter jag. Ja, just det. Det är mitt nya artistnamn. Jaha, okej. Okay. Jokkmokks-Jan. Då tar jag med min fru Pia. Så åker vi... flyger vi till Kallax. Det är Luleå. Luleå. Så tar vi hyrbil därifrån upp till Jokkmokk. Nej, då kommer någon hämta oss på Kallax. Ja. I Luleå. Så åker vi upp till Jokkmokk. Har du fått ner din bil tills dess då? Nej, tills dess. Nej, det vet jag inte. Hoppas det. Eventuellt så kommer någon att hjälpa mig att köra ner den. Men det är inte riktigt klart än. Nej, det vet man aldrig riktigt. Nej. Det kanske blir civil också. För att bilen är i Malung där den står sedan. Jag tappade nycklarna till bilen. Eller min sista nyckel tappade jag till bilen. När jag åkte skidor i Kläppen som ligger i Sälen. Innan Sälen. Så att jag hade ingen bilnyckel och därför fick jag lämna bilen och ta en hyrbil hem med min familj. Ja, det är sånt som händer. Ja, det man håller på med handskar och mössa och grejer i liften och... Plang! Ja, landar i snön och försvinner. Sen när man kommer på att den är borta, då är det för sent. Det blir lite älskling, vi hade i alla fall tur med vädret. Lite den stuket blir det. Älskling, vi hade i alla fall otur med allt. Så kan man göra om det. Fast det var inte helt bortkast en resa. Du fick åka lite lift och lite skidor och sådär. Ja, älskling, jag krympte barnen. Ja, just det. Det finns många här bra titlar på
gamla hela filmer som man inte sett på evigheter. Nej. Men ja, bilen är kvar i alla fall. Bilen står kvar. Förhoppningsvis. Den står inte i Kläppen, utan den blev boxerad till närmsta verkstad som var i Malung, som kunde beställa och koda nycklarna. Mm. Så de beställde nycklarna från Frankrike, väl, för att det är en Renault. Och postas väl antagligen, kommer på posten och sen så kodas de till bilen. Sen kan man komma och hämta den i Malung. Det är ju inte liksom, dit åker man ju inte skateboard liksom. Nej. Inte så här års heller. Nu börjar ju töa ute. Men förhoppningsvis så kanske det är någon som ska hem ifrån Malung som kan köra hem bilen. Det är sant. Frågan är då, blir det kanske någon, ja, någon turné med någon annan artist framöver? Vi får se. När jag åker med den här partyfabriken, då är det jag och sen har de andra som sjunger i personalen som är jätteduktiga. De gör världens skog där. Men det är ingenting, vi har lite grejer på gång, men det är ingenting som är helt klart. Men vi börjar kolla lite grann på nya låtar. Vi ska göra två låtar som vi ska göra klart. Och sen så går vi ut med dem. En i taget. Så gör man en låt i taget. Förr i tiden så gjorde man ett album. Men det är ingen som köper en hel skiva nu. Utan man tar en låt i taget. Så förhoppningsvis får lite spelningar på radio. I Sverige. Och jobba lite på Norge, Finland, Tyskland. Så får vi se. Om det blir så att du gör en sån där tv-duett igen, så får vi se till att din duettpartners mick är på, så det inte blir som när du och Kajo skulle stå där och rocka. Ja, just det, det var något fel ut. Det lät om Kajo där inne hela tiden. Men inte i tv. Men inte i tv. Nej. Det fick jag höra efteråt. Det var när vi sjöng på Rosa bandet. Kajo är en underbar artist och kompis. Hon är hur häftig som helst. Då var det liksom den sladden som gick ut till bussen som lossnade. Så ute på scen, utljudet på stället, allting funkar ju bra som helst. Mm. Men inte ute i tv. Och det var ju faktiskt väldigt stor miss. Ja. Jag kommer ihåg det där, för jag fick ju Kajos hela kartonglåda med alla hennes gamla videos, alltså videoinspelade band som hennes mamma Maria, nej Ulla heter hon, som Ulla då, har varit duktig och bandat in sin dotters hela karriär faktiskt. Okay. Och så gjorde jag DVD-er av dem då. Mm. Det blev kanske 14-13 DVD-er och något liknande. Och de pröjsade bra och så, var väldigt glada. Men det tog ett tag innan de hämtade kartongen. Ulla var faktiskt hemma hos mig för bara någon vecka sedan och hämtade den. Hon var bara så glad att jag hade sparat den och att jag inte hade slängt allt eller sånt eller något sånt. Hade du digitaliserat det då? Ja, på DVD då. Sen så finns ju alla VHS kvar då. Hon fick ju hela kartongen. Ja. Hon kom i bil och hade hunden med sig. Men så att det var lite kul att se så här gamla VHS-band och se gamla vignetter. Och... Just det. Det var lite roligt faktiskt. Ja. Jag letade efter en grej nere i källarförrådet. Vi har precis flyttat, men vi har ju flyttat över massa kartonger från gamla boendet. Och då har jag lite Expressen, Aftonbladet och Kvällsposten och sånt där från 95. Ja, det är kul. Som är kvar. Och de har ju sparat för att jag var med i tidningarna då. Men det är kul att bläddra i dem och se nyheterna. Och se hur långt Palmeutredningen hade kommit 95. Cardigans var ju nere också, kom ihåg. Va? Cardigans var ju också med då. Cardigans var med Lina Persson. Ja, visst. Och Wennersten och var mycket. Brainpool fanns ju då också. Ja. Lundkillarna. Ja, Wennersten och jag var ju med i samma festival. Hon kom två, va? Hon kom två. Jag tror att hon ledde. Mm, det var hon också. Ja. Så att jag satt och väntade på att hon skulle vinna. Jaha, men, så blev det inte. Nej. Jag fattade ingenting. Nej, men det var vad trevligt. Jag är glad fortfarande. Ja, tack liksom. Ja. Kul. Ja. Nej, men alltså hon har ju också växt som artist, har hon gjort. Ja. Blivit otroligt duktig, mycket duktig till och med.
väldigt avslappnad flicka, väldigt, väldigt rolig att prata med. Hon är skön göteborgska liksom. Ja, jag brukar säga till henne att ja, kommer du ihåg vem som vann Melodifestivalen 95? Det var jag. Ja, säger hon, men det var jag som vann Grammys. Vi var nominerade båda två till Grammys. Mm. Och det var väl Fiskarna i havet och ja, det är också Do You Really Want Me med Robin eller något sånt där. Men hon vann årets låt då. Brukar hon ge igen. Mm, jag förstår det. Kontra med det. Ja, men det kan jag förstå faktiskt. För det är inte mer än rätt. Nej. Sen, hon är väldigt mysig. Och hon har någon butik i Göteborg, har hon sagt. Okej. Okay. De säljer te och lite gamla saker. Så här. Det, ja. Det är, tycker jag, trevligt. Mm. Det är en sån här coffee shop som de har i Köpenhamn. Någon liknande. Det är så här, tror jag. Det är säljer brass och sådär. Nej, det tror jag inte hon håller på med. Hon är alldeles för vettig för det. Hon säljer inte droger alltså. Nej, jag tror inte Cecilia Wennersten säljer droger. Jag tror hon är ganska nykter av sig. Ja, det har hon alltid varit. Precis som jag. Hon och jag följer samma spår. Ja, det har inte alltid jag varit. Men de senaste 5 åren har jag varit det i alla fall. Det är strångt. Ja. Var det en lång väg? Ja, det beror på vad man menar. Jag höll på att förlora min familj i alla fall. För att min fru tyckte inte att det var så kul.